Får vi över 300 likes på den här videon, då kommer vi ta resten av de Romanian Wheelspins. Och jag fick fan en hatt. Titt på den hatten. Kolla, dab! Lego Racing. Då var det välkommen till Forza Horizon. Det här är ett spel som jag har kört många gånger. På streams. Överallt. Jag blir sugen på att spela det här igen. Jag vet inte ens om jag kommer lägga upp det här. Jag ska helt ärlig med. Det här är svårt som fan. Jag vet inte varför den här är så svår, den här banan. Men jag kan tycka det är skönt med bilspel, för de är rätt så hjärndöda. Vi tar det från punkt A till B. Det finns inget annat spel som är så hjärndött. Alltså du är inte helt hjärndött så. Det är ju Apex, hur man tar kurvor, hur man växlar, bromsfördelning, tuning, trimning och sånt där. Så du är inte helt hjärndött, men du vet, punkt A till punkt B, det är rätt så hjärndöd. Den svänger som fucking, jag vet inte. Jag kommer inte ikapp den jävla framåt. Det är Lego. Jag får ta till det med den jäveln. Jag vet inte om det här är rätt. Om det är det här jag ska släppa. Se det här som en liten avlastningsvideo. Fuck. Jag hoppar bara in. Det är saken är så här med spel. Man har inte spelat på ett tag. Så hoppar man in i dem. Och tänker man, men det här blir kul. Problemet är att man minns ingenting. Vet. Jag minns fucking ingenting. Av det här spelet. Det är också det kul. Problemet är att det är Lego just nu. Så att du vet, den här bilen är, den går snabbt. Men inte. How? Hur ska jag kunna vinna det här? Tänker de. Just getting a feel for the bricks, yeah? Go back a couple of steps. We'll put it together next time. Jag tror inte vi kommer put it together. Probably finish. Det var två pers, seriöst dock. Mycket sånt här. Hur tar man ut från Lego? Ut och ut. Jag vill inte vara i Lego längre. Så det är matchgrejer som pågår här just nu. Horizon Life. Ja, travel back to the mainland. Tack. Jag vill inte spela Lego. Hey, rookie. The good news is I put your name forward for our next showcase event. Något så åker jag då. Babycakes är fucking långt dock. Turn around when it is safe to do so. Welcome to the Eliminator. Choose your car. Nej! Nej, jag vill inte det här. Men vad fan är det här? Now, choose a starting point. Kurva match. Men jag vill inte, jag vill bara köra iväg, du vet. Oh my god. Vad är det här? How can she shrink? Är det någon PUBG det här eller? Det är ju någon spelare här. Jag har fan hoppat över dig, bror. Det blir någon PUBG mitt i allt. Jag skulle spela lite racing. What the fuck, man? På riktigt dock. I don't know. Det är andra spelare med här. Vi har fattat ingenting. Spelet flyter på bra. Så det är gött så. Men vad jag ska göra här. Jag har nema aning. Driver. Men de är riktiga spelare. Turn around when it is safe to do so. That's a challenge. First of the destination gets to stay in the game. Second, well, there's no prize for second. Okej, det är en challenge nu plötsligt då. Där kom. What? Där flög han. Varför är min bil broke? Jag fattar ingenting. Varför är min bil broken? Jag ser helt ärlig med det. Jag fattar ingenting just nu. Där är en å. Där är en sjö. Den jäveln kör över alltihop där. Händer. Är det sånt där ni vill se, gott folk, eller? Vet du, jag älskar det här spelet, men det fucking hett mycket, du vet. Jag tror att det börjar bli för gammal. Vad mer vatten här. Där var jag. Han är där. Där kom han. 600 meter i timmen.
Är det mål? Race finish, gutt. Här tar vi väl. Meiko 59. Get wrecked. Åh! Ta en galant VR4. Vad är det här? Jag claimar den bilen nu. Nissan GTR 93, nu snackar vi. McDriver, det är de som kör ut allihopa här. Fattar jag. Här, nu kan vi resa, nu kan vi resa här. Quick heads up. All races point towards the center of the arena. And watch out for trees, yeah? Nobody wants to get eliminated by a tree. Jag har försprång nu. Tror jag. Det är doubt på att det där är spelare. Om inte det är superproffs så kör offroad. Jag följer bara GPS-en rätt. Men det verkar inte som det är rätt, va? God damn, son, jag drar upp här då. Men om min bil går sönder blir jag förbannad. Jag fattar ingenting. Jag skulle bara in och göra någonting. Jag skulle bara in och tuta lite rätt så får jag sån. Kom och kör, kom och kör. Han säger att jag ska svänga right. You damn doof. Jag är mitt ute i ingenstans här. Kristus, hjälp mig. Det händer mycket här just nu och jag har ingen aning vad jag ska göra. Det här är en väg i alla fall. Så det är bra. Nu är vi 400 meter till vänster. Det är 1,7 km till vår destination. Trevligt. Här kan vi bromsa. Ja, det är hans innebord. Är någon bakom här. Vem är du? How can you... Oh, han bara... Jag blir eliminated! How'd that make you feel? Edge of your seat? Palm sweaty? Mom spaghetti? Great! Wanna go round again? Mom spaghetti, var du tvungen att säga så, bror? Jag fick... Åh oh, nej. Det här minns jag. Jag fick faktiskt skor, gott folk! Woohoo! Nu står jag mitt ute. Du vet, jag ville köra den här bilen. Till min destination. Jag får backa den lite. Står mitt ute till havs här. Okej. Vi sitter en barn find. Vi sitter inte ett barn utan vi sitter en barn. Ladugård. Se på den. I ladugården så finns det loot. Eller det finns en bil vi ser på det. Och den bilen kommer bli min tumnagel. Fixar en restaurerad. Här har vi en ladugård. Restaurerar en... vi ser vad det blir. Och det blir tumdagen, va? Här har vi dig. Jag hade en känsla. Titta här nu. Titta här! En TVR Sagaris. Är det rätt, eller? Aston Martin. Gem of an Aston. Maybe a whacking great diamond of an Aston if it's the one I think. You ever heard of a Sagato? Right, let's get it out here. Vi restaurerar en Aston Martin. Vad fan? Så kör den eller? How can you slap? Born find. How I take this då? Okej, vi ska i alla fall hitta ett sätt att restaurera den här. Tumnagel behöver göras, gott folk. Och det blir den. Jag vet inte, jag kör den ens. Så jag kör den med ratt. Vill ni se mer av det här? Flytta på mig. Flytta på det. Vill ni se mer av det här? Lämna en tumme upp. För jag vet inte, när jag drog igång det här spelet. Så jag tänkte inte, jag bara gjorde. Och när jag spelar nu, det här kommer bli klippt illa. Danger sign. Det är så mycket saker vi ska göra här. Så jag varvar det här spelet så vill jag ha 10 000 visningar på den här. Få 10 000 visningar på den här. Babycakes, då kommer vi köra. Här har vi ett event. The Delta Wing Showcase. Showcase. Och bra, då litar jag skulle ändå. My god! Kurva! Solo kör jag hittills. Men vem? Oh, men vilken vän ska jag ha att köra med? Det är en Aston Martin. Det är en snygg bil. Håll igen nu. Wow. Är det en Vulkan? Är det en Vulkan? It cannot be. The Delta Wing Showcase. Frågan är vad händer med garage? You've got a lot of fans.
fans coming to watch you race this jet. Go on, give them a show. Give them a show. Vet du vad? I got no fans. Got no fans. Come on. Men fuck me. Jag behöver race. Hur ser du nu? Åh, det är vulkan nu. Hur ska jag kunna vinna över det där? Annars svänger de som en kackaku. Wow! Jag tycker att det känns lite ojämnt. Jävlar, det blev fucking, det var läskigt på riktigt alltså. Kom nu. Oh, det här låter gott ändå. Kommer rakarna svänger uppe. Jag ser han. Wow. Vill ni se mer sådär? Lämna en tumme upp kommentar givetvis. Jag vet att det är inte Rocket League, men du vet mig. Men nu drar han upp den. Han gör någon sorts loop där. What? Det är stål, det där är stål. Stål! Det kommer! My god, han smäller. Det där är inte verkligt. Det är läskigt. Jag tycker det är flytbrån läskigt. Fan, det är ingenting att skämta om. Det är inte så många som dör, men när de dör, då fucking dör de alltså. Den går som fan biljäveln dock. Aston Martin. Aston. F1 snart. Det är F1. Ska vi köra F-formel 1 istället? Ja, nu. Håll i hatten nu. Kommer gås ur den. Det är en känsla. Vet du, jag har spelat bilspel. Jag vet action när jag... Vet. Det påminner lite om GoldenEye. Jag vet inte varför. Det här är en upplevelse, är det? Det här är en upplevelse. Vet du vad vi kan kalla den här videon? En goof. Goof-videos. Jag bara spelar. Och jag spelar in utan någon plan. Och så spelar jag spelet. Och så ser man vad det kommer här. Just nu händer det fucking grejer här. Wow, det där är så fucking overkligt. Wow. Och nu. Där är han. Det är en vulkan. V2 tror jag att de låter som. Fan. Håll att den. Bror, den är jäveln. Han skiter i målet. Och håll äten! Wow! Wow! Wow, wow! Här hade jag varit 12 nu. Det här är alltså verkligen blöta kalsonger. Jag vet inte vad jag gör. Det är blauti. Schmauti upp i femman. Det är 300 som är timme nu. Vi drar ett sista upp här. Han kommer att krascha rakt in oss. Det är slut. Poiski pjäs finished. Det är faktiskt poiski. Jag kan inte byta nick på. Baby Kicks, det där jag vann med seriöst 500 delar. Är han flyger direkt, eller hon, flyger direkt i mål. Där det varit kört. Där har vi den. Ser reward, fick rewards. Och nu ska vi faktiskt få kläder, byxor, tröjor. Give it to me. Ja, det finns med Barnes. Men jag vill ha... How can she slap? Vad är min bil jag hittar då? Jag vill restaurera den. Hur kan du vara på The James Bond edition? Är det My Cars där verkligen? James Bond, här är James Bond edition. Aston Martin DBT igen, den är snygg då. Jag har flera bilar här, det blir en truck. Har vi någon mer event på kartan då? Det är så mycket blubblubb här. Det är en dragstrip. Jag ska ha den bilen alltså. Ska jag nu? Jag drog en dab. Ja yeah, boy, ni såg det själva. God! Start race event. Det är dragstrip nu. Ingen av de här ska ha en chans mot mig. Jag ser långt i det, tunnet. Jag tycker att det borde varit... Det borde varit lättare på gasen dock. Nej, jag kommer på att ska difta i 200 som är timme. Ge mig chans. Ni hör inte musiken, men det är så riktigt. Jag fick lite influens. Oj. Oh, baby cakes. Horizon wheel spin.
Ge mig en fucking tröja nu, kom igen nu. Det här funkar också, SLS AMG 2011. Vänta, vi tar superwheelspin här, jag kan få någonting bra här. Baby, vi får tre saker. Fick en fucking hatt. Och en Shimano. Oh, Ariel, Maserati och en Ford Mustang 71. Vad mer kan jag begära? Fucking, men det viktigaste är, hur ser Shimano ut? Hur ser min Shimano ut? Det är synd att jag clickbaitar med att restaurera en Aston Martin. För tumnaget ser bra ut. En babykex. JS Kurva. Okej, vi tar sen sista saken nu då. Det här minns jag dock. Det här är kul. Vet du varför? Good to have you back. Lyssna nu. Now, this next stunt is gonna require skill, delicacy and inertia. I'll give you the stunt vehicle now so you can get the hang of it. Just don't put too many scratches on it, yeah? We want it nice and shiny for the shoot when we get there. En Lamborghini Gallardo. Race to the destination. De är ju bra motdjur också. Det ska man ha. Vill ni ha utsideskam eller hur vill ni ha det? Det är svårt att fråga er nu efter videon är slut snart, men till nästa video kanske. Fan du. How long can we slap? Det är för fan 6 minuter. Jag har 6 minuter på mig att ta mig dit och så säger jag så här. Kör försiktigt, vi får ingen scratch på the cars. Jag tror vi skulle göra något speciellt där då. Åh, en sten där. Varför har jag en båthuta till varandra jävla bil? Det är props till GPSen att den orkar hänga med i den här hastigheten nu. Det är konstig växling på den här. Italienare, what are you doing? Det känns ändå som inte den här bilen är så snabb. Fuck! Det trädet var inte bra. Jag tror bilen ser bra ut. Jag kommer att ha en del att förklara när jag kommer fram. Jag borde inte sagt det med tidspressen. Nu ser den ganska bra ut ändå, bilen. Det var tidspressen som fick mig, va? Bilen drar lite till vänster. Det var det som var felet från början, så att säga. England kan faktiskt vara fint. Man kan inte tro det, men England är ganska fint alltså. När vi var i England skulle... Still the same movie somehow. Apparently they tried to do this one with computers and it just looked rubbish. So you're gonna do it for real. Jag ska hoppa med biljävel nu. Forget about the river, forget about the rocks. Bilen, de fixar bilen. Det känns inte som... Det känns som att stiffen the suspension är man inte vill göra, va? Det man vill göra är mjuka upp fjädringen. För nu gör det ont alltså. Det är 100 miles per hour, det är ungefär 180. Det är för fan grus här. Ja, men det är inga problem där inte. Nu flyger vi här. De har rött över hela skiten här. Åh, jävlar. Titt här. Wow. Vi klarar det. Vi hoppar 150 meter. Ja. Vi hoppar 150 meter. Ja. Continue. Så, de har där, you nailed it. 3 stars. Kolla, dab! Där kom dabben på förra hjärnan. Och vänta lite, har vi tur nu så får vi lite kläder också. Titt här nu. Vi får wheelspin unlocked. Ja, det är en wheelspin här borta. Titt här nu. Vi tar en wheelspin. Får vi över 300 likes på den här videon, då kommer vi ta resten av de remaining wheelspins. Och jag fick fan en hatt. Titt på den hatten. Är inte det här spelet fantastiskt? Forza Horizon 4, gott folk. Tack för att du tittade på den här videon. Hoppas ni gillar det. Jag vill fortsätta se vilken dans jag fick. Hur gör man det?